Långt bort, djupt in i de norrbottniska skogarna, finner vi ett ställe som med åren faller mer och mer i glömska. Ett ställe som för inte så länge sedan präglat många människors liv, men som idag blott förfaller. Ett ställe som om du fick komma dit innebar att du bara hade cirka 50% chans att överleva. Drygt 4 mil norr om Boden finner vi dödens väntrum. Välkommen till Sandträs sanatorium. Den 14 september 1913 invigde Sandträs sanatorium med plats för 88 patienter. Redan från början var sanatoriet i Sandträs fullbelagt, då behovet av vårdplatser för tuberkulossjuka fortfarande var stort. Sanatoriet visade sig snabbt vara för litet och uppfyllde heller inte kraven som fanns på tuberkulosanstalter. Idag, 108 år senare, ska vi besöka det övergivna sanatoriet där cirka 15 000 människor spenderade sina sista dagar i livet. Så det här är värmepannor. Ja. Det går in några liter här. Jäklar, det är så sjukt hur stort det här stället har varit alltså. Okej, nu ska vi in dit där alla lungor kremerades, in i själva gångarna, den där soten. Ja, nej, det här är bland det äckligaste stället jag har varit på i hela mitt liv, så... Ja. Uff, jag har minne, jag minns att det var här inne. Lite bensin. Det luktar alltså. Ja. Shit. In i den här lilla gången här. Shit, vad läskigt. Oh, fan, vilken död fågel. Nej. Vad är det? Åh, för fan. Stackaren. Okej, så hit är... Gud, jag får så här klaustrofobikänsla här. Shit. Ja, förlåt. Här är skorstenen. Så här åkte röken upp från alla lungor som eldades, från de som dog här i tuberkulos. Ja, det är lite sjukt alltså. Ja. Det här är en av de absolut äckligaste ställena med det här stället. Låt oss gå vidare. Så här var då receptionen, älskling. Ja. Här kan du göra det illa. Byggnaden är i säker intrångsjöbyggnadsrisk. I 17-åriga pojkar så gärna tänker man då. Farligt, avstängd, dit vill jag gå! Här kommer någon som är grill. Det här är gamla huset. Okej, nu är vi i högt upp i Sandträsk och här tror jag sjuksköterskorna höll till som jobbar här, jour och annat. Mm. Så det här ligger långt från det mesta annat, så det var ju många som liksom, när de hade sina pass eller jobbade här så bodde de här också. Så vi ska kolla lite runt här. Väldigt fina moderna sängar, hallå. Det är enkelt. Enkelt men ändå med lite stil. Ja. Så här har vi ett, ändå lyxigt, helkaklat liksom. Och lite fina fiskar på klistrade. Jag träffade en kvinna som jobbade här och jag tror hon pratade om typ det här rummet eller något liknande där hon bodde då med sina kollegor. Och det var flera gånger hennes kollegor som bodde på andra ställen, de kom till hennes rum och knackade på, för jag sov hos dig, jag hör spöken. Så att jag har hört mycket spökhistorier härifrån. Mm.
Alltså den här tapeten, den var ju cool på riktigt alltså. Jag diggar det här, men... Det är väldigt, väldigt moda, men det är häftigt. Ja. Så här stod de och lagade mat, sjuksköterskorna. Kolla in färgerna i det här rummet, alltså wow. Ja. Hur snyggt. Det var... Man får säkert huvudvärk om man bor i det här rummet, men... Jag gillar the colors nu när det började så här höst. Very nice. Okej, okay, kommunal 70 år. När firade kommunal 70 år? Då får man lite, det måste ha varit 80-talet, eller? Ja, typ. På grund av de brister som Sandträsk till en början hade och behovet av fler vårdplatser så beslutade Norrbottens landsting 1927 att ett väl utrustat och tidsenligt sanatorium skulle anläggas i Sandträsk. 1931 stod det nya sanatoriet färdigt och rymde nu 345 vårdplatser. Staten bekostade också så kallade e-paviljonger, där tuberkulossjuka flyktingar från andra världskriget behandlades. I Sandträsk fanns 44 sådana platser. Det är svårt att greppa att över hälften av de 26 000 patienter som satt sina fötter på sanatoriet också tog sina sista andetag här. Man räknar med att runt 15 000 människor hann dö här innan sanatoriet började avvecklas 1955. Sanatorieverksamheten upphörde 1964 och dess verksamhet överfördes till länssjukhuset i Boden. Byggnaden blev då ett vårdhem för utvecklingsstörda fram till och med hösten 1982. Två år senare öppnades ett rehabiliteringscenter med 33 platser. Denna verksamhet flyttades till Boden våren 2003. En gyllene bok om vår jord. Sören och Ingrid. Hesa Fredrik. Och Pelle Propeller. Det som är det är mycket, många människor dog här. Och det märks också på litteraturen. Nu vet jag inte, men det är mycket böcker som heter De sista dropparna, Dags att dö. Det var nog mycket... Dags att dö? Ja, dags att dö. What? Okej, där är hissmotor kanske? Åh jäklar, vad är det här för spännande? Är det också någon... Jag känner bara vilken våning det är, kanske. Det här är någon dator, säkert programmerad. Åh, vilken snäv trappa här. Åh, här är man inte kaxig alltså. Det luktar så mycket mögel här. Och här börjar det bli blött också. Ja, här skulle man inte vilja vakna upp utan lampa mitt i natten, kan jag säga. Det är så tajt så jag kan inte ens vrida mig om med kameran. Ah! Shit! Man får backa ut här. Jag kan inte vända mig med kameran. Nej. Ja, fy fan vad efterblivet. Jag kan inte vända mig, jag får backa ut. Shit. Här är räls på mark alltså. Så här har man väl kört liksom olika grejer, lik på vagn typ. Rälsen har ju bara gått upp liksom. Och här är, tar det typ stopp alltså.
Man kan gå lite längre där, men det händer inte mycket mer. Hej. Hej. Det är gula stället. Det är spännande, men jag gillar den här lukten. Fuktiga, gamla grottlukten. Här, ja. Varmvattenbredare på 6,5 kubik. Shit. Går så länge. Ja. Ja. Jäklar. Från 1955 alltså. Ja. Okej, alltså nu är vi då i den här ugnen. Alltså det är så svårt att fatta att det är här man grillar lungor. Eller grilla. Ja men vad säger man? Jäklar. Nej, den går inte att rumpa alltså. Den rostar fast, det kan väl göra så här så filma in. Eller sprayburk någonting. Och här är, här är samma ung från annat håll. Mm. Fresh. För oss som arbetar. Aj. Åh jäklar. Vad säger häftigt rum alltså. Wow. En av många som hamnade på sanatoriet var Lennart Harala. Ändå blott 16-årig grabb som var aktiv inom idrotten, men som råkade få lungsot. Lennart hade aldrig varit längre bort än kyrkbyn, som låg några mil ifrån barndomshemmet i Tornedalen. Men när läkaren konstaterade att han hade fått lungsot, TBC, så fick Lennart snabbt säga hejdå och vad som lika gärna också hade kunnat vara sista farväl till sin familj och ta sig till 20 långa miler från hemmet till Sandträsk. En lång och omtumlande vistelse väntade Lennart och den kom att präglas av både smärta, rädsla och ovisshet. Men även i mörkret så fanns det gemenskap och stundtals bjöds det på underhållning. Då fick patienterna stund att tänka på annat. Som till exempel när Gösta Snoddas Nordgren kom och underhöll med sång på sanatoriet. Lennart skrevs ut efter knappt 1,5 år. Och hade under vistelsen inte träffat sin familj någon gång. Idag är Lennart 87 år gammal. De flesta av bilderna ni fått se i denna video kommer också från Leonards vistelse från slutet av 40-talet. Tack för att vi har fått använda oss av dem. Nu är vi i biografen. Vill ni ha en show? Sista vilan. Det är så sjukt alltså. Så här var sista vilan. Så var är vi nu då, Mels? Nu är vi i tvättstugan. Lilla manglan.
Tror ni de tillverkar de här biograferna fortfarande, Filip? Gud vad gammal. Den där loggan var ju tuff alltså. Okej, älskling, vet du vad jag tror man gjorde här då? Obduktion. Fresh. Very. Så där var det nog obducering. Tack för att du tittade på denna video. Om du gillade den får du gärna klicka tummen upp. Vill du se oss besöka fler historiska eller intressanta platser? Så kommentera nedan vad du vill att vi ska besöka. Om du inte gör det så får du gärna prenumerera. Må bäst och hoppas vi ses nästa video. Hej då!